Stina växte upp i en helt vanlig familj, i en helt vanlig villaidyll. Hon ser inte jättebra ut eller har ett jättebra jobb. Hon är en tjej som vem som helst. Jag däremot, Gunde, jag är en supermänniska som inte missar en chans att prestera bättre. Jag duschar under 30 sekunder. Jag rakar kroppen under minuten, inklusive pungen. Jag äter, sover och dricker rätt. Idag ska jag försöka vara som Stina, en helt vanlig människa. Stina, är det du som krafsar? Stina! Ja, vänta lite, jag får inte upp låset bara. Nej, men det är ju bara att vrida om vredet då! Ja, men jag tror att någon har låst med en sån här spärr som man måste ha nyckel. Ja, men då får du ju hitta nyckeln då, Stina. Då måste ju leta efter nyckeln. Ja, du får ju kämpa lite nu. Vi ska ju filma här. Vi har ju ett helt filmteam som ska filma dig. Ja, kom igen nu, Stina. Det var att kämpa. Ja, hitta nyckeln. Jag vet inte vad nyckeln är. Vänta. Ja, men du får väl leta lite då. Kolla. Du kan ju kolla i hutschen där borta där. Är det en hutsch jag ser där så får du dra ut lådan och titta där. Men då kämpa nu då, Stina. Ja. Kolla under mattan. Vi är vid dörren då. Titta här nere i mattan. Usch. Den där ser ju alldeles för lycklig ut. Bort.